både för bästa film och bästa regi. Ja, när man gör en film så tycker man att man är världsbäst. I alla fall så gör vi det och vi tycker att det här kommer bli hur bra som helst. Vi kommer få nomineringar och bara helvete. Och sen så ser man efter en stund när man lämnar inspelningsgolvet och klippbordet att det kommer faktiskt andra filmer. Och då kommer ödmjukheten och man inser att man absolut inte är bäst. Så jag är väldigt glad att vara här. Och det här med att liksom lyfta fram Göteborg och Håkan Hellströms i musik och så, det vet jag att det har varit en resa. Och trodde alla de här finansiärerna på er från början, eller tyckte de att det var en galen idé det här med att göra på det här sättet? Nej, tvärtom. Det var, att göra film är ganska enkelt. Att finansiera film är väldigt, väldigt svårt. Den här filmen så var raka motsatsen. Alla ville vara med och göra den här filmen. För att och Åka var med på flera av de här finansieringsmötena. Efteråt så kommer jag ihåg att fan, det är inget svårt att göra film. Liksom. Det är ju bara att gå in och skaka hand och så funkar det. Men så brukar det. Jag får veta en ung regissör som intresserar sig för 50-plussare som dessutom ska ha ett kärleksbekymmer. Det tyckte jag var oerhört intressant och oerhört modigt av honom. För den här filmen är ju mer som ett litet kammarspel. Det är ju inga stora, det är inga kranar och det är inga actionscener, utan det här är ett litet drama fast framför kameran. Och det är nästan enbart interiörer från ett hotellrum. Och för er som inte har sett filmen måste jag ju rekommendera den för alla. Men det är Michalis Kossarianakis också som spelar den manliga huvudrollen. Lite fransk i sin stil har en del sagt. Ja, jag har hört det också. Jag vet inte, för att jag tror att när man älskar ett litet hotellrum så är det väl internationellt. Men det är väldigt intimt samspel kan man säga, och det är ju bara vi. Så det var som att träffa Akropolis. Och, du är nominerad för bästa originalmusik, hur stämmer det? För det är ju många av Monicas hits vi hör i filmen. Berätta lite om det du berättar för mig i telefon. Ja, det är egentligen får vi fråga juryn, men jag tycker faktiskt juryn har gjort ett bra val på så sätt att jag tänkte att jag inte kommer bli nominerad, för att när man går ut från den här filmen så tror jag känslan är att man har lyssnat på Monica Zetterlunds hitlåtar, och då kan man nog tänka att var det någon annan musik i den här filmen? Nej, det var det nog inte, och jag vet folk som har sagt det, men det är faktiskt 80% originalmusik som har skrivit och 20% Monica Zetterlund-låtar. Så att jag är extra stolt över då tolkningarna som jag har gjort i själva Monica Zetterlund-låtarna. Det är ju också att det är ju min fria tolkning utav en sorts 60-talsideal som jag ser det. Och sen kom vi fram ganska tidigt till att själva skårmusiken inte skulle ha någonting med det att göra, utan var liksom mer än det. Du spelar ju Sture Åkerberg, en av våra jazzgenier här i Sverige som tyvärr inte finns i livet längre. Hur hjälpte Peter dig och coachade dig liksom till att bli den här bandbasisten? Jag hade ju aldrig spelat bas. Jag spelade gitarr innan och fick lära mig spela bas inför inspelningen. Men vi fixade en baslärare som heter Svante som hjälpte mig i 3 månader. Och så lärde jag mig låtarna så jag kunde... Hur är mottagandet för hotell utomlands? Nej, men superfint. Det har varit helt underbart att visa den här filmen. Alltså vi jobbade så himla mycket med under processen att det handlar ju om 5 väldigt udda karaktärer som är lite på glid kan man säga, där Mira spelar en av dem, och det som är så roligt är liksom att det känns som att vi hittat någon allmängiltighet i... 3 av dina skådespelare blivit nominerade. Förutom Mira så är det också Anna och David. Ja, det är ju jätteroligt tycker jag. Det är nästan ännu roligare. Eller sen kanske i... Ja, några månader tillbaka som ändå folk sagt, ja men du kommer ju få baggar. Eller baggar, eller bli nominerad har de sagt. Så att, och då har jag tänkt, jaha, kanske, men jag inte vågat tänka att det skulle bli så. Mm. Den här debuten är nästan sensationell eftersom du har varit väldigt mycket utomlands också med filmen. Den är väldigt frågade med början i Venedig då i augusti. Skiljer sig mottagandet i Sverige jämfört med utlandet? Nej, det är det som har varit så häftigt, att det faktiskt har varit i princip samma mottagande överallt. I Sydkorea som Venedig. Sen är det lite annan alltså, känsla i biosalen när man tittar. Men frågorna och reaktionerna har varit väldigt lika. Och snart över 100 000 besökare, bara det är ju också sensationellt. När man också måste säga att under hösten har det ju kommit fler filmer som tar upp mobbning. IRL, har vi den svenska IRL av Erik Leijonborg, och så har vi den mexikanska smärtgränsen också. Så kommentarer kring det? Nej, men det är väl jättebra att man tar upp det, för att det är ett sånt viktigt och grundläggande ämne. Alltså, jag menar, hur, på något sätt, det är där grunden läggs, hur vi är, hur samhället fungerar, hur vi är med varandra från början och ja, hur vi förhåller oss. Ska vi säga någonting om din rollkaraktär? Alla har kanske inte hunnit se Hotell, men ska vi säga någonting om din rollkaraktär? Vad är det du spelar för någon? Jag spelar Ann-Sofie, som är en väldigt, vad ska man säga, hon har varit med om väldigt mycket tuffa saker i sin barndom, utsatt för en väldigt hård mobbing och är väldigt traumatiserad av det. Och sen så är hon en väldigt hudlös person, dels på grund av det, men så är hon, ja, men också i sig själv, så att hon är, har en, och en, ja, hon släpper in väldigt mycket i sig, även ljus och hon har en väldigt överlevnadssensitiv. Snarare skriver filmhistoria. Ingen film har setts av så många människor på så kort tid. Det är fullständigt enastående. Alla går man i huset och presenter biljetter och köpa och så vidare. Trodde du att det skulle bli så stort? Nej, det trodde jag faktiskt inte. I och med att bokläsare brukar alltid vara väldigt negativt inställda till filmatiseringar. Filmen är film och boken är boken, har vi ju sagt när vi började med det här för 3,5 år sedan. Så att, men man får utgå från att man gör då, om det nu är 6 miljoner bokläsare, så vet man att det är 6 miljoner besvikna besökare. För att de har en hel del bild i huvudet av exakt hur det ser ut och exakt hur alla ser ut och hur han låter och allt det där. Så att det får bara tänka att vi gör filmen så pass fångande och liksom underhållande att man glömmer bort boken helt enkelt. Det är det enda som vi kan göra. Så du fick en Guldbaggen för 4 nyanser av brunt. Och då var det också en sån här lite, du plockar ner dina roller lite jämfört med kanske som vi är vana att träffade i tv-rutan, men det är ganska långt mellan gångerna som vi ser det i filmsammanhang. Kommentar kring det? Det finns nog fler förklaringar till det. Framförallt så det handlar mycket om att det skrivs för lite filmmanus. Jag läser ju, jag hade inte läst boken Underhållningen, för att jag läser inte så mycket böcker, jag läser ju mest manus. Så det är yrkeskultur man har fått. Och sen tror jag att för mig var liksom huvudsysslan är i teatern. Det är där som man får liksom energi, eller där man får liksom skådespelaryrkets grundpelare i serien. Masken på ditt ansikte. Jo, jag blir lite fortfarande. Oj, är det mycket sliter från? Sliter från, ja. Aj, för det satt jag tänkte på hela tiden. Oj, stackars liksom det här klistret och svettades du inte floder under den här masken? Jo, det var väldigt tufft. Jag tänkte på när jag ser det. Man ser att de landar i Bali och åker någon bil där fram till ett hotell. Det ser helt underbart ut. Jag tänkte om man bara kunde liksom få dem att och känna in där och sitta bara i några sekunder och känna efter hur det känns att sitta i den där lastbilen, hur det liksom bara snurrar i huvudet och bränner som eld. Det var jättejobbigt, men det var värt det.